Idag tänkte jag öppna ett paket jag fått från Göteborg med lite spännande skivor från en som heter Krille, Christian Bengtsson. Han har jag följt i många år, kanske 15 år eller så. Han köpte ju av på Tradera-tiden också, och satan vilken bra säljare det är. Han säljer huvudsakligen punk och folkrock. Det är de två genrerna han är expert på. Så Traste Lindén och De Lyckliga Kompisarna, och han är verkligen expert på de här. Han hittar plattor som ingen annan känner till. Han fick så grymt bra betalt för de här skivorna på Tradera. Han fick mycket mer än någon annan säljare, eftersom han bara la ut bra grejer, inte en massa skit. Det var så många som följde honom, även folk från liksom USA och Japan budade på just hans skivor, även om de kunde få tag på dem någon annanstans. Det var så kul att bläddra bland hans skivor, för man visste att allting man inte hade, det var bra grejer. Och han kunde väldigt mycket om skivor också. Det verkar som man kände nästan folk i varannat band eller någonting sånt där. Ofta var det en massa skivor som man aldrig hade sett, så jag var också med och budade, men ibland kunde det gå för stora summor. Nu säljer ju han på Discogs som alla andra. Och det var något år sedan jag köpte av honom, så det blir kul att se vad jag hittar den här gången. Palmrock, aldrig hört talas om, men Trelleborgs musikliv 95 till 96, det låter ju skitspännande. KKPA, de kommer ihåg att han har sålt många gånger på Tradera, och Konsten att flyga har han en singel med. Hansaband är nog inte Uppsalabandet, och Race Kane är ju det här trash metal bandet. Men det ska bli kul. Och sen den här jävlar anamma-skivan, den jag letar efter ganska länge. Ingen aning om den är bra, men äntligen har jag den. Också en obskyr samlingsskiva, sån är han riktigt bra på. Kurt Olvas Rebeller är ju rätt tråkiga. Metallhundarna känner jag igen. Gangbang och inte 80-talsgruppen. Mac, är det Music Art Collective? Brilliant Mistake är ju de som är en hårdrockssingel. Nobby and the Styles. Ja, det är ju den låten från vinylsingeln. Three Way Kung och War Collapse. Ja, de är inget roliga så här hardcore-band. Kärnorna. Neondjungel EP. Den här tror jag var från 90-talet dessutom. Inplastad. Vad fan, det kan ju inte vara en ny skiva. Här är en till. Den här kan ju dock vara ny. De släppte ju en samlingsskiva på CD, och den är det ju jävligt svårt att få tag på. Men de har tydligen släppt två till, och nu hittar jag den här Live 84 hos honom. Skitspännande. Som sagt, bara bra plattor från Krille. Man kan inte göra några dåliga köp där, så gör som de i Japan och köp från Krille. Fan är det här då? Everslick Stopgap. Ingen aning. 95. Adjusted. Det här är riktigt bra modernt skatepunkband. Jag fick tag på två skivor. De är svindyra de här. Men de är riktigt bra skatepunk. Nästan bättre än de på 90-talet. Eldarnas hus. Inte riktigt sådär jättekul pop. Men jätteovanlig på CD-utgåva. Jag har aldrig sett den förut. Och så Blowball. Kanske inte så känd grupp, men jag för mig att det är Takita-sångaren i det här. Så de är sjukt svårfunna och väldigt eftersökta, och de är faktiskt rätt bra. Och sen också Carl Johan Wallgren, inte världens roligaste snubbe. Men just den här skivan, Easy Listening för Masochister, är ju så jävla grym titel. Den jag också letat efter länge, jag tror jag har alla hans andra. Ja, men den här ska bli kul att höra. Om du väljer mellan löjtnant Carl-Henrik Leijonborg och den ryska greven. Den bara måste ju vara bra. Det är ju till och med bättre titel än en Cornelis-låt. Bara fina grejer från Krille, det vet ni nu.